Faktorisering. Det här är ett exempel på faktorisering av tallet 54, som är bara en faktorisering eller multiplikation av dessa tallar 2 gånger 3 gånger 3 gånger 3. Så högra sidan här är faktoriserad form av 54. Det här är ett annat exempel på faktorisering där 6x i andra y är det samma som 6 gånger x gånger x gånger y. Så högra sidan här är på faktoriserad form. Låt oss ta ett annat exempel, för exempel a gånger b plus a gånger c minus a gånger d. Det är lik. Det vi ser här är det att a är en felles faktor. Så den kan vi på en måte putte utanför. Och vi sätter a gånger parentes. Och det som manglar här då kan du säga b plus c minus d. Och detta är på faktoriserad form. Och måten vi kan testa det här på att det är riktigt är att gå baklänges och checka, okej? A gånger b blir ab. A gånger c blir ac. Och a gånger minus d blir minus ad. Då ser vi det riktigt. Låt oss ta ett exempel till som är 2a i andra gånger b minus 4ab. Så låt oss bara starta med att faktorisera detta som blir 2 gånger a gånger a gånger b minus 4 gånger a gånger b. Och låt oss se vad som är felles här. Vi har i alla fall en a och en b här. Och vi har en a och en b här. Och så har vi en 2er. Och så har vi en 2er där för att 4 kan vi också faktorisera. Det är ju självklart 2 gånger 2. Så då tar vi en ene 2er där och denna 2er samt ab och flyttar ut. Och då får vi 2ab parentes. Det som manglar här då en a minus. Och det som manglar här är den ene 2-en. Så detta är faktoriserad form. Faktoriserad för det att det är gånger mellan vart led. Och det är också gånger mellan ledet här. Men det gör ingenting att det är minus här för det hela ledet här ganges med resten. Och då är det på faktoriserad form. La oss teste at det her faktisk er riktig ved å se på å gå baklengs, og vi får da hele leddet her gange a, så blir 2a i andre når vi ganger begge 2, gange b, så blir dette, minus 2ab gange 2, så blir da 4ab.